Niklas Wahlgrens utbrott på partnern, hans blick blev svart. Niklas Wahlgren blev förbannad på sin partner, avslöjar ett vittne. Laila Bagge och Niklas Wahlgren blev kära när de deltog i Let's Dance tillsammans 2009. De gifte sig året därpå i ett vida uppmärksammat bröllop. Förhållandet lunkade på, men så i november 2014 kom beskedet. Skilsmässoansökan var inlämnad. Det hon säger till mig är att det inte finns någonting kvar. Hon är fast besluten, lycklig och går vidare. Det är klart att det gör också jätteont att höra, sa Niklas till Aftonbladet. Nu har tidigare okända detaljer om kändisäktenskapet avslöjats för allmänheten. Det är Laila själv som berättat, i Riks Morgonso, om en konflikt som uppstod när hon lånade Niklas bil. Den hade jag parkerat som vanligt på fel ställe. Den blev bortboxerad på en fredag. Jag trodde först att bilen var stulen, men så visade det sig sen då att den hade blivit flyttad till Spånga långt åt helvete, som man inte fick hämta förrän på måndag, säger Laila enligt Expressen. Laila beslutade sig för att ljuga för sin make, för att slippa erkänna sig bakslag. Jag ringde till Niklas och sa, du, jag lånar ut din bil till syrran, för han hade en lite större bil än jag, för hon ska flytta i helgen. Hon behöver den som flyttbil, det är väl okej. Han var helt fin med det, säger Laila. Laila Bagge, Niklas blick blev svart. Lögnen exponerades när Aftonbladet ringde upp och ställde frågor om den bortboxerade bilen. Jag märkte att hans blick blev mer och mer svart, eller jag ska inte säga svart i ögonen. Han blev mer och mer seriös och så tittade han på mig. Och så sa han när han tittade på mig, riktigt tittade på mig, nej jag vet inte om att min bil står i Spånga och att den har blivit bortboxerad, säger Laila.